Åh, vilket galler. Det är fint. Åh, fy fan! Slänga mig i den här gladbädden. Då sitter vi här igen då. Jag och Sampe ska återigen göra uppror mot det så kallade grillsäsongen. Idag har jag och Sampe, vi har stora planer. Eat big, get big, det är någonting som vi har levt för väldigt, väldigt länge. Och idag ska det bli upp till bevis hur big vi faktiskt kan äta. Och hur stor jävla burgare vi faktiskt kan göra. Men alltså, kan man grilla även fast det är liksom snöute? Det där är liksom en fråga som jag förstår inte hur folk tänker liksom. Det är klart som fan man kan grilla. Okej, det är lite bökigt och så här, men vill du grilla, då får du fan... Då får du fan grilla. Men man får faktiskt lägga ner lite effort om man vill få upp en burgare på grillen liksom. International där. International, ja. Så det är vi och Sampus ska göra här idag. Ja, så idag ska vi grilla. Det är februari, det är en jävla massa snö ute. Dock är det inte jätte kallt idag. Det är faktiskt typ 5-6 plus grader, vilket är sjukt nice. Men det har varit riktigt kallt, det är extremt mycket snö i Stockholm. Så ja, det är mycket du vet, så här, snack om att nej, men det går inte att grilla när det är snö ute. Och, du vet, så här, och vi känner så här, vad snackar ni om? Vi är de här liksom, försvararna liksom, som konstant måste motbevisa att det finns en grillsäsong. Vi måste jobba för det. Vi ger inte upp alltså. Vi kommer fortsätta göra det här varje vinter. För vi kommer inte låta folk liksom övertala folket om att det finns en grillsäsong liksom. Det är någonting som staten försöker pressa på befolkningen, manipulera. Det är Stefan Löfvens fel det här. Det är sorgligt när man går in i butiken nu och ser att det finns inga grillar, knappt någon grillkol. Men det är så här, vad håller de på med? Alltså det är staten som hjärntvättar människorna, befolkningen. Så vi måste göra uppror. Ja, verkligen alltså. Vi tänker att det är perfekt att göra en grillvideo. Senaste grillvideon då gjorde vi bara egentligen vanliga simpel burgare. Och vi tänker så här, varje gång vi grillar vill vi ändå göra något nytt och så här, ja. Så planen idag är väl att bara köra en fuck the system, FTS liksom. Mm. Vad ska vi göra? Vi ska göra den största burgaren vi ska liksom försöka göra. Vi ska köpa 1,2 sådär ungefär kilo runt kött. Runt 1 kilo. Vi får se hur stora förpackningar de har. Och sen ska vi försöka börja med det. Och det blir lite av ett experiment för att se liksom vart går gränserna. Gravitationens lagar liksom tar över någon gång. Men vi ska se vart man kan pusha gränsen. Sen har vi då en Weber. Det lär ju inte vara något problem. Nej. Exakt. Ni Weber som vet, ni vet. Jag har inte så mycket mer att säga. Ska vi dra till affären och handlar? Ja, vi drar till City Gross. Kolla vad de har. Ja. De gör oss aldrig besvikna. Nej. Dra dit. Dags att handla lite ingredienser till våran kommande monsterburgare. Den här kommer inte bli att leka med. Så nu ska vi dra och köpa lite fint köttfärs. Bra kvalitet, mycket fetthalt, inget blad. Men det kommer säkert bli det. Eller ska vi ha någon kaninmat på? Alltså typ inte, vi behöver typ inte kaninmat egentligen. Vi skulle kunna göra en djurburgare. Alltså det är bara... Jag tycker det. Ja. Men hallå, vi får inte glömma. Nu gick det så här liksom. Bacon, kött, ost. Man kommer ganska långt på det. Ja, det gör man. Kanske någon dressing, men jag vet inte. Det är egentligen det man bryr sig om. Späck. Vi ska inte köpa späck. Ja, men nu gör vi här. Ja, vi har ju kommit fel. Det är ju späck här. Vadå, vad är det för något? Och svål. Späck är ju alltså typ det här fast på valar. Det som håller dem varma liksom. Aha. Ja, det vill vi inte ha. Vi vill inte käka deras fett liksom, nej, deras bildäck. Nötfärs här har vi någonting. Det börjar lika någonting här, okej. Okay. Vad säger du om den? Det är alltid olika paket, så här varje gång. Ja, jag vet. Det har aldrig sett det här förut, men vi får inte... Vart var det vi köpte den här blomman? Det var ju här. Det var här, ja. Det finns bara två kvar. Ja, det är på 600 gram. Inget blad heller, eller? Jag ser fan ingen blad. Nej, det är inget blad. Svenskt kött, stickat och packat här i butiken. Ja, men det låter väl bra. Ja. Okej, köttet är klart. Ja, nu har vi typ gjort... halva. Allt är klart nästan. Frukt och grönt. Är det någonting som... Nej, jag känner att vi rör oss förbi det här. Ja. Vi behöver inte stanna här. Vi ligger här, du vet. Ja, ja. Ingen lök heller. Ja, jag tycker att ost, bacon, kött är liksom ett simpelt men bra recept. Mm, ja, men när vi talar om... Ja, men oj, vi råkar glida in här. Ja. Vilken tillfällighet. Då ska vi men det här har vi ju på mackan. Ja, där har vi på mackan. Ja, vad fan. Vi vet att det ligger här. Nej, men Joppe, kolla här. Det är 2 för 25. Det är som gjort för oss. Som fan. Jag vill nästan köra en dubbelost på er, skiva. Bara... Hamburgost, cheddar. Shed up. Det är den här, shed up. Kolla vad lökigt att man satt den på en toast. Åh, vad fan är det? Kolla, utan att smör eller någonting under. Nej, ingenting. Och vad är det där? Vem äter en macka så här då? Ja, det här är en dålig bild. Tre ringar lök där. Och vad är det för gröna streck? Tre gröna streck. och räddiser. Vem har räddiser på en macka? Alltså, Lerit, det här var en skum jävla bild. Ja, jättekonstigt. Alltså. Det här är lite mer, okej, vi fattar vad du menar liksom. Din burgare. Ja, vi fattar. Men alltså, grejen är, här får du, alltså för samma pris nästan, så får du två paket. Ja.
Och jag tror det är inte sällan stopp. Ge ett försök till cheddar så. Men ja fan det. Alltså, vi bortser från bilden alltså. Man ska inte döma en bok på grund av dens omslag. Nej. Oh. Words. Okej, okay, det är 10 skivor va? 20. Räcker det? Ja, det räcker ja, det definitivt. Räcka. Ja. Jag kör dubbel på varje. Ja. Tumme upp. Nu är vi nästan klara. John undrar vart bacon var och jag hittar ju här liksom. Ingen stekfläsk nu. Åh oh, nej. Okej. Nej men alltså, jag såg bacon. Du tog förra gången. Stekfläsk. Hur fan kan du inte märka det? Jo men alltså, jag har varit med tre gånger så har någon av mina kompisar tagit stekfläsk istället för bacon. Och jag bara, jävlar vad tjocka nice baconskivor. Man kör väl på så här trepack. Det brukar alltid gå hem. Nu är det bara bra. Sen är vi finito liksom. Det är inte jul nu. Vad fan är det här? Någonting är bara min kreativa hjärna liksom. Bara, fattar du? Om du kör liksom, förstår du vad jag tänker eller? Oh. Alltså, du kör liksom. Någon gång. Alltså kött runt hela bara. Det ska vara pizzabotten, men det skulle kunna vara hamburgarbröd. Ja, det finns inga regler för det här. Nej. Absolut inte. Men det vi ska ha är ju typ något sånt här va? Ja, men vad tänker du, vilket bröd? De har ju inte så mycket att välja på, det är ju typ det där de har att välja på. De där kan bli jävligt så här skrynkla, lite konstiga. Jag skulle nog säga på de här, lite mer kvalstoff skulle jag säga på de här. Smäll i de här. Hamburgdressing vet inte om jag har. Ska vi köpa det, fallat liksom? Ja, det är, man kan alltid bara ringa på liksom. Ja, det vet jag. Vi måste testa en liten fiskpinne på bröd. Fiskpinne på bröd. Då är det godare. Nej. Oj. Ja, den satt sig. Lite underton av Jägermeister nästan. Nej, den var inte bra. Okej. Okay. Vi går till dressingen. Nu kommer det roliga här. Det finns så mycket att välja på här. Alltså, antingen så går man i gamla banor eller så kör man lite wild and crazy och kör på någon ny. Är du lite wild and crazy mode idag i frågan? Den här är jag ju väldigt skeptisk till när det står light här. I alla sorters light-produkter brukar ju vara ja, det är ju ganska risiga. Alltså jag tycker att jag är skeptisk till vissa av de här. Ska vi bara gå samma gamla vanliga eller? Men jag känner det va? Original. Lika god till burgare som till korv och pasta. Ja. Det är det vi söker. Ja, vi köper den. Får nog säga att vi är klara va? Alltså, ja. Inget kanilmat, ingenting. Alltså jag tycker att om vi ska göra Alin. Ja. Så gör vi fan Alin. Vad mer än som Alin? Alltså bara kött, djur, alltså en riktig så här testosteronburgare liksom. Testosteronburgare? Ja. Då är vi fan klara. Det är inte jättemycket grejer egentligen för att få till något. Alltså egentligen inte. Nej, men låt på, vänta lite nu. Vi måste ha kol och tändväska och allting. Men nu har ju skannat. Ja men det är bara... Gå tillbaka. Tagga va. Okej, vi smyger iväg. Vi smyger iväg. Ingen här. Som märker. Nej, ingen märker någonting. Absolut inte. Tjena. Ja, här har vi en liten guldgruva skulle jag nästan kalla det för, va? Ja. Det här kan man göra mycket skoj med. Det svarta guldet kallar de för. Det är tändvätska. Kemetil, det låter ju jävligt... Lampolja. Polavätska. Nej men vänta lite nu. Brinner ju liksom, det blir fjutt på skiten. Helvete, vad gör vi? Man kör lite lampolja på kolet liksom, vad fan... Okej, det smakar lite kemiskt liksom, men det kan ju bara ge en fin underton liksom. Ja, sen veven, den kommer ju förmodligen göra sitt jobb och ändra det. Ja, veven gör sitt jobb. Den löser det oavsett. Jag gick och frågade en grabb precis om varför det inte fanns... Okej, nu står han ju här. Fan, skevt. Vänta lite. Ja, men vi kör om igen då. Ja, du, nytt försök. Oj, skål. Ja, vad fan. Det kan vara bra att få ut aromerna från osten när man daskar till dem lite. Första destinationen är avklarad. Destinationen? Ja, men vi har handlat på City Glass. Frågar du ju en grabb som jobbade inne bara... varför har ni bara så stora grillpåsar? Du vet den här gula ni såg, de var skitstora. Hur mycket var det i dem? Ja men det var ju minst 5, jag vet fan, det var skitmycket. Ja det var jävligt stora påsar. Jag bara, har ni inga mindre grillpåsar? Bara, nej alltså, nu är det inte så här grillsäsong. Det är mer under, när det är grillsäsong, då har vi lite bättre utbud. Man bara, jag och Joppe börjar garva bara, vilken grillsäsong. Men han tips om att gå till Biltema och kolla där. Vi pekade Biltema där, bam. Och min brorsa jobbar där, han jobbar där just nu också, så kanske morsar på han också. Sen är vi typ klara. Tändväska hade de då? Ja, tändväska har vi. Och det är limited edition tändväska. Ja! Så det var jävligt fint. Premium. Det här kan nog bli jävligt bra tror jag. Ja. Subaya! Jag känner så här, senast gick det ganska vilt till när vi grillade. Ja, just det, det gick fan jävligt. Det var en stor jävla låga eld, även om ni som vet, ni vet ju. Det här skulle kunna... Ja, när vi grillar, då kan man fan behöva en sån här alltså. Det är bra fjuts på grillen alltså. Vad är det här för... Den ska ju vara... Det här skulle den vara. Ja, visst. Vad är det här för blomdesign? Det här ser ut som en... Jag menar, termos. Den här är ganska clean tycker jag ändå. Ja, den här är clean. Den här är clean. Den här är lite så här design liksom... Ja, men det här ser ut som en termos. Ja, den här var skitfri. Och det här ser ut som en så här farmors kaffekanna liksom. Visst. Nej, vi rullar vidare för fan. Eldflamma där, för någonting. Eldflamma? Ej. Ja men Biltema, de sviker oss aldrig alltså. Nej, verkligen. Bra. Biltema, värld och marknad, det är bra grejer. 30 balobas för den här jäveln. 30? Nej men det är briketter, ska vi ha det? Jaha, just det. Det här är grillkål.
Nu är det så här stora 10 kg. Det är jävligt äckligt att de har så här mycket grillkol under vintern när de flesta skulle säga att inte grillkol. Respekt alltså, respekt. Big up, big up. Men här har vi grillkol som är lite mindre bara. Här. 2,5 kg. Kolla, kolla här. Vem är det som är här? Måste bara säga. Big up till er. 30 spänn för 2,5 kg grillkol. Det är fan bra va? Alltså det här är sjukt. Vi var inne på Citygross precis. Vet du vad de sa där? Vi säljer inte sånt där nu för det är ingen grillsäsong. Här. Biltema skiter i. Det är året runt. Kör alltså. Det är bara kör. Big up. Biltema värmde marknad. Det är riktigt bra. Alltså. Det är riktigt bra. Vi ska hem och grilla nu. 1,2 kg börjar. Ska ni försöka allt? Ja. Äta i... Ja, nej, no. Loppe käkar thai. Jag käkar typ 1 kilo thai nyss. Ja. Och... Men vadå, eat big, get big eller vad? Ja, ja. Förutom att jag deffar så det är eat small, get smaller liksom. vi kör lite undantag för det. Jag tycker vi glömmer det. Ja, vi glömmer det. Sådär ja, nu är vi hyfsat redo skulle jag säga. Eller? Ja men vi behöver inget mer. Eller just det, fartpeppar har vi här också. Fartpeppar. Nu. Ja, jävla lirare alltså. Ja, välkommen in hit. Tackar, tackar. Skönheten står ju här. Här står den. Åh, gud. Ja, det är lite emotional alltså. Ja, det var länge sedan vi grillade på den va? Åh, gud. Kolla damm. Ja. Ja, det är fint. Det gör det jävligt snyggt. Åh, vilket galler. Det är fint. Det är nästan att man kan känna själen från början som jag grillat förut. Ja, det är så va? Ja, man sitter kvar här. Åh, jävlar. Ja, men nu, vi ska göra historia på den här början. Ja, va? Vi ska fan göra historia. Åh, vad fint! Här har vi också lite fina, fast folk baxar grejer liksom. Ja, det är från också vackert alltså. Alltså, jag syftar på honungsburken. Just det, jag förstod det. Jag trodde du snackade om sylten här. Jaha, ja, nej. Nej, okej. Okay. Jag har den! Ja, jävlar! Har jag 5 plus grad nu så det är så halt snö. Alltså det här är fan dedication. Whatever it takes alltså, känner jag. Alltså när folk säger att de, eller inte tills det blir sommar och man kan börja grilla igen. Om du verkligen vill grilla kan du fan. You have to make it happen. Ska vi köra här eller? Ja. Fan det sitter ganska bra i snön där. Fan, det gör det va? Nej men grillen är här då. Tänkte vi borsta bort lite gammalt kött och skit. Ja. Sen är det bara att börja tända på den tror jag. Och sen måste vi börja platta lite kött, bitumit så att säga. Bitumit så att säga. Ja. Här jobbar vi. Fan, jag känner att man ska inte pilla för mycket. Nej. Ska ju vara lite, vadå? Fan. Ja. Sampe tog en borste. Det tyckte han var ett bra verktyg för att skotta lite här. Ja. Och nu fick jag in massa snö. Ja, jävla massa snö här också, men det är... I topplan. Men det får bli lite blött liksom. Man får ta det. Ja, för fan. Ja, men det här räcker va? Ja, det blir bra. Det blir jättebra. Staska på lite kol. Den här måste ju... Den måste ju av. Ja men det måste jag. Det var lite snack om att om vi ska hälla i kolen här och sen hälla i den där. Alltså när det här börjar bli varmt. Men jag tror inte det här räcker. Och sen vill vi ha den där fjutten du vet. FTS liksom, ni som vet, ni vet. Bra, snyggt. Ja, ja. Det är lite mål där också glider in. Ja, jävligt fint. 30 kronor biltema. Ja. Tacka för kaffet. Ja men det här blir ju perfekt. Men nu behövs ju bara egentligen lite tändväska och en tändare. Och det tycker jag faktiskt att du ska få äran och... Det är så? Ja, ja men okay. Det tycker jag. Ja. Du gjorde det jävligt snyggt i somras. Ja, det har ju blivit lite av en högtid så för mig att få tända på den här grillen. Ja. Ja. Ja men vi går och hämtar det. Ja. Be right back. Här är då tändväskan, limited edition. Ja, hur känns det där? Så här guldte. Kemetil, 100 år. Hur känns det den? Ja, det känns väldigt bra faktiskt. 100 år gammal kemetil här. Det är bara att skicka en grats i kommentarerna till T-gula eller vad fan de heter de här. 100 år? Ja, 100 år. Fy fan. Det är, jag är lite skeptisk till 100 år gammal tändväska. Vi får tro på dem. Jag vill inte se någon mesigt liksom. Tänk så här. Den här ska ta ett redigt jävla bad. Tänk det så. Men står webben stabilt nu? Ja, den står jävligt bra. Ja, nu är det där då. Får inte med det andra locket. Nej. Så, ja. Ja. Så här, det är viktigt. Se till att den här plastgrejen inte åker med locket. För då... Det hände i somras. Det har hänt liksom. Ja, ni som vet, ni vet. Det finns ju vlogg på det liksom. Sen är det bara helt enkelt att du kör bara på här. Du kör låter tändvätskan marinera in i kolet helt enkelt. Så att det verkligen får den här kemiska bismaken som vi är efter. Ah, ja. Bra. Och sen kan man ju flytta på lite mer under tiden man har tänt på också. Ja, visst. Men låter vi det här. Ja, det var väl typ halva flaskan ungefär. Jag känner. Oh, ja. Ser vi hur det där gotta till sig väldigt fint där. Lägger undan den här. Och känner den här fina etanoldoften också. Ja,
men den är trevlig. Ja, den är jävligt. Får man den på en teflonstekpanna i frågan? Det är det du inte får. Du kan ju inte köra sån här fin vätska på teflonstekpannan. Vad händer då? Ja, det är väl beläggningen som kanske pajar. Det är onödigt. Det är jävligt onödigt. Men nu ska vi se här om vi har gjort jobbet rätt. Jag vet inte hur det tänds. Ja, det är... Ja. Oh jävlar, ja, det var ju bra. Ja, det var bra drag. Sen, alltså här kan jag alltid liksom rekommendera att du kör en liten extra för att få den här spridningen på älgen som du vill ha. Ja, så vi hoppas att det där gottat till sig va, så att du verkligen får den här fina brännytan som vi vill ha. Jag förväntar mig lite mer faktiskt. Jag tänkte också att jag tycker att den här limited edition 100 år var lite krass. Jag vet inte fan. Det var lite beige. Det tas ju nu va, men jag skulle gärna vilja ha en mer direkt effekt på tändväskan. Vi får nog köta på lite mer om kanske 30 sekunder. Ja, nej, men exakt va, för nu börjar det ändå ta sig lite av. Det är ju ett bra drag. Vi har ju fått till det. Ja, men det tycker jag absolut. Den här doften, jag tror inte ni inser, alltså det här är den är obeskrivlig. Det är fan emotional. Ja, bara det här. Det är emotional. Jag tror också att lågorna är väldigt fina. Det kanske, visst, det tog ett tag för att tändvätskan skulle verkligen bita in sig, men lågorna är fina. Mm. Det är de. Oh, ja. Det kan ju vara biltemakollet också, det jag har ingen aning. Men... Vi kör en till runda med tändväska, eller? Ja, det är jävla barnlåset på de här tändväskan. Så ja, bra, där har vi det. Åh, vilken fin fjutt. Sådär, det där är resultatet vi vill ha. Fan vad bra! Där! Ja, det där snackar vi, det snackar vi. Sen locket på med det här och du vet såhär. Ja, det här blir bra alltså. Ska vi in och mecka lite, så att säga. Ska vi gå in och mecka lite nu? Ja. Vi smäller på locket, mecka lite. Låt glödet här komma ut så att... Hålen ska vara... Ja. Så att... exakt va. Då låter vi stå här kanske, medan vi bitar det mitet. Ja, biter mit så att säga. Dags att mata upp de här då. Men vänta lite, du måste ju bita. Biter mit. Just det. Den här var bra, den här var riktigt bra. Jag tror att... Tjena. Ja, bra. Det är det ljud du vill ha. Ja, det är bra. Okej, nu har vi fan, nu har vi biten mig. Det är klart. Check. Vi har 600 gram och vi har 1,2 kilo här. Ja, det blev 1,2 kilo som vi sa. Typ. Ja. Kolla, min hand. Helt jävla så här, massa så här köttgrejer på nu. Så jag tänker bara, vi gör bara massa jävla färg av de här. Oj, vilket så formbart köttfärs. Var det bra? Alltså det är aslätt. Det är som så här Play-Doh-lena, du vet, som hade på dagis. Det är bara, ta den så och sen är det bara... Tryck ut den liksom, så bara där är den liksom. Var extremt enkel. Man har gjort det ett antal gånger liksom, så det... Man har byggt upp en viss färdighet för att... Jag har ju en sån här grej man kan platta. Man lägger bara i en rund grej. Men det känns liksom lite så här. Inte så... Nej, det blir inte så mycket... Känsla. Kärlek, det är liksom det här som man vill. Man jobbar efter kärleken. Men vi satsar väl på en 10 olika bitar liksom. Ja men typ, alltså vi får se liksom. Ja, då kan vi köra dubbelost på båda. Ja visst, verkligen. För vi har 20 ostar. Vänta, jag kan köra mer. Vänta, jag tror fan... Ja, jag har fan det, ja. Jag har till paketer. Fan, vi har inte ICA-ost heller. Vi har lite snack här om bacon och hur vi gör med det. Vi funderar på att köra på stekpannan. 3 paket bacon vi har. Och det kan vara lite svårt att grilla bacon faktiskt. Det fastnar mycket lätt. Problemet är ju att vi har... Ni ser, det är ganska mycket yta som kommer tas upp. Ja, exakt. Så jag vet inte vart vi ska lägga baconet på grillen. Tyvärr har inte jag en så jättestor Weber. Det är en Master Touch och det är, jag vet, den är nice och så vidare. Men man ska göra 10... Samtidigt är ett problem. Vadå? Du behöver en till skärbräda. Jag får inte plats med fler. Ja, du behöver en till. Oj, vad den sprakade ut där. Ja, jag hör den härifrån alltså. Ni måste kolla på den här gladbäddena. Så ser ni hur fin den här är? Alltså, det är så jävla vackert. Alltså, det här är inte ofta man får det. Tror ni en landman hade kunnat äta det här? Jag tror fan inte det. Kommentera vad ni tror, down below. Wow, vad fint det är alltså. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okej, jag tar bort mig. Hur många blir det nu? Vänta. 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15! Ja, matten är hos inte... 15! Jag tror vi skulle landa på typ 10 eller någonting, men det är fan... Men nu är det bara, vi måste, jag tycker typ så här... Jag har lite död kossa på händerna, jag ska bara spara det. Ja, men gör det. Sen behöver vi osta lite känner jag också, så det är nog bra om vi fixar det nu, för de här kommer bli klara jävligt snabbt eftersom de är så tunna. Ja. Hur många gram ligger de på här nu tror jag? Ja, det lär väl bli, ja nu får vi räkna här, det lär väl bli typ 80-90 gram här tror jag. Ja. 85 kanske. Någon som är bra på matte kan skriva i kommentarsfältet. Om vi har 1,2 kg och vi har 15 stycken olika, hur många gram ligger de per på? Alltså det där, vissa är lite större än de andra, men om vi säger ungefär, uppskattning. Jag tror 85. 80, ja. Ja.
Pappa kör vi. Factory new liksom. Factory new, helt... att pepparsmak ska ta över. Man vill ju bara att det ska vara en fin underton där liksom till komplementera köttsmaken. Ja. Så, ut och dask ut dem. Ja, ja, nu jävlar. Vänta, har vi grillspade? Nej, det har vi inte. Vi kan ta ut den här, vänta. Okej, okay. Vi går ut och... ställer de här. Lite kött här bara. Lite kossa. Lite kossa. Åh, kolla, kolla! Oj, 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 oj! Oj, oj, oj! Ser ni den här glödbädden? Nej, det där måste vara det sjukaste. Jag ser det, landar sig. Limited edition. Det är jävla bra! Ja, vi som är så bara filmar och kollar på glödbädden, vi är så jävla imponerade. Ja, det är helt sjukt. Hur blev det här? Jag vet inte, det är ett sjukt. Ja, det är helt galet. Vad har vi gjort för att lyckas med det här? Jag vet inte, man tänker bara grejer nu. Gallret är jättekallt. Ja, det är det. Ja. Lägg på det direkt. Ja, jag ska. Vi stänger locket här lite snabbt nu. Gallret blir lite varmt, för nu kommer på att vi, ja, gallret har stått här och blivit kallt. Ja, nu har varit inne hela tiden och så det, jag tror inte vi kan daska på början direkt. Vi får vänta kanske, ja men typ en minut kanske, sen kör vi. Nice. Jaha då, då var vi framme vid destinationen. Vi kan ta den stora jäveln då. Och då är det väl bara så enkelt att, ja, de tror att vi är idioter. De där, ja, de bara, vad fan håller de på med? Det är väl bara så enkelt egentligen att vi tar en sån här då. Den är klibbig jävel. Ljudet. Ja, det är fett bra ljud. Och då var ändå gallret lite kallt. Ja, det är jättebra ljud. Nu får du tänka på hur de lägger då, för vi har ju många bitar liksom. Just det. Lägg dem smart, känner jag liksom. Känner att det kan vara liksom... Alltså, tror vi att borde oroa oss för att det kan vara för varmt i mitten? Det tror jag. Det tror jag. Ska vi köra lite runt då? Ja. Det är jättebra ljud. Det är jävligt bra ljud. Det är sjukt bra ljud. Men det är den här bädden. Jag har aldrig haft någon bättre glödbädd. Nej, det här var det sjukaste. Nej. Nu under vintern, eller som ni vill kalla det, inte grillsäsong. Åh, vad bra! Nej, var den fin? Ja, men det blir skitbra. Kolla, vi grillränder den där. Vänta, man ser typ inte. Lyft lite mer. Oj, fan. Ja, men där, ja, men jag fattar. Du ser grillränderna, det börjar snygga sig. Ja, oj. Mm-hmm. Det där kan bli jävligt bra faktiskt. Osten också måste vi ha. Ja, men den är där inne. Ska jag hämta den här? Ja, hämta osten. Ja. Ja, det är så vackert. Jag önskar det fanns en sån här lukteffekt, ja, på YouTube. Verkligen. Alltså, vi ska känna lukten här. Ni kunde känna det, för det här är... Det är sjukt. Nej, det här är ingen lukt. Det här är en doft. Din doft och din kärlek. Ja, mycket där kärlek. Där är fucking kärlek. Fan, nu tog du sönder lite. Ja, jag vet. Jag kan... Oj, nej. Fan, Joppe. Ja, men det här är inte ICA-ost, helvete, det är därför. Nej, jag tror att det är därför. Alltså. Och sen när de ligger på en tallrik, fan, det är bra. Fan, vad kladdar ihop och... Oj, det är vitt ostbiten som måste ner där. Nej. Och där är han ju. Fan. Minns du den? En hel ostskiva åkte ner i somras, eller vad det var? Och jag bara skrek och... Nej! Hur lade den där ostskivan i frågan? Den där då? Halva hänger ut på grillen. Ja, men du ser ju att, oj, ripp en till. Ah, vad fan! Ja, men det var en smula. Men det, man får ju ta vara på det man har. Man får liksom kladda på dem lite där. Mm. Känner man de där ostskivorna som ramlade ner på kolen börjar liksom... Aromerna från dem börjar ta sig till näsan. Jag lägger dem alltså bredvid varandra nu, eller hur? Ja. Snyggt. Första, daska upp de här. Nu lägg dem smart nu. Ja. Ja, det där gör du fint. Det är ju, krävs ju en del övning för att få fram tekniken liksom. Det är inte helt enkelt, men med lite träning så kan faktiskt vem som helst bli mästare på det här. Du har inte tänkt på att ställa upp i Talang eller? Jag har funderat på det, snackat med min manager, va, men... Tycker väl att det är lite fel karriärsval kanske. Ja, men det här är ju vackert. Dock en sak som jag tänkt på som jag inte behöver liksom tänka på så mycket på nu. Vadå? Det är att förut när vi har kört då är det blåst jävla mycket. Ja. För att då alla var papperna av och försvunnit i skogen. Ja. Och men nu så... Nu är det lugnt liksom. Ja. Och för er som inte kommer ihåg så är det... Det här är ju pengar. Det här är ju pengar.
Det är en annan valuta liksom. Och vi skämtar inte ens när vi säger det. Okej, men ska jag köra klart de här sista så börjar du gå in och fixa baconet eller? Ja, men det skulle vi kunna väl göra, ja. Ska jag ta in dem också för de ligger verkligen i kylan. Gå in. Vi gör det va? Ja, ta in dem. BRB. Så låter vi inget gå till spill, vi har två kvar och lasta på dem också. Fan, vilken fin jävel! Ja, jag vet. Och du körde dubbel på några där. Ja, jag vet. Oj, så det hade vi råd med. Valutan räckte till. Nu är det dags att bröda lite här, så vi smäller på, ja men brödet. Dubbelostar vi. Ja, vi hittade lite mer ostar inne så... Alla ska få dubbelost, det är lite orättvist annars liksom för... Ja, det är lite synd om... Ingen särbehandling här inte. Nej, exakt. Alla är lika mycket värda. Bacon håller på full rulle där inne, vet inte riktigt hur det mår men... Det går säkert skitbra. Ja, jag borde gå och kolla in baconen alltså. Så... Kom in med där. Ja. Åh, fy fan. Åh, jävlar du. Det är tre baconpaket samtidigt här, så det är lite FTS liksom. Men det här blir ändå bra. Det är inte fläsk i alla fall, så det är, bra, det är jävligt bra. Ja, det är dags. Baconen är klar när som helst egentligen. Så vi, den kommer snart. Innan börjar det aldrig bli alldeles kall så... Nu ska vi lite... Dressing i botten. Det här kommer bli riktigt mega bra. Vi har spjut, vi ska stoppa in liksom, i mitten bara. Tänk att vi bara... Ja, det bara kör. Oj. Inga gränser. Ja, det där var inte bra, Joppe. Det ska vara lite grisigt. Ja, det ska vara... Ja, men vad fan vadå? Börjar vi bara lasta på inte? Ja, men jag tänker så här. Baconen, vart ska den vara? Vi kör någon bacon på varje... Var tredje eller någonting. Det är tre paket. Om vi... Ja. Ja, men då smäller vi på... Bason. Ja. Där ja. Ja. Oj, den ramlar ner lite. Men det ska ändå hänga men ner lite. Det ska vara lite sladdrigt och sådär. Ja, nästa. Får nästan vara beredda med spjuten känner jag. Kör väl en bacon här också tror jag. Ja, kör lite bacon. Sådär. Nu är det en dubbel här, en dubbel bacon. Alltså Sampe, den här kommer bli hög. Den här kommer bli jävligt hög, ja. Ser du hur den börjar droppa ner fett här på sidan? Ja, men det är helt rätt. Nu är den redan typ så här stor som var när jag käkade 20k. Det här blir ju sjukt! Det här blir galet! Alltså, hey. Vad galet det blir. Och ser du, det bara droppar ner fett också. Ja, vänta. Hela, du får typ hålla i den så här. Kör ner ett spjut eller? Nej. Nej, vadå, hur gör då? Nej. Nej, nej. Det är fan precision det här. Ja. Oh, shit. Ja, jag håller i. Okay. Ja, det är några köttbitar kvar, kan jag ta någon för er. Många kvar? Men vi 4, måste ju, 5, 6. Vi måste ju köra någonting så att den stabiliseras nu. Nej, men en bara håller i och den andra köttar på liksom. Okej, håller du i eller? Ja, men nej, håll i du nu, för nu ska jag lägga på lite bacon här. Nej. Alltså det bara rinner ner fett från det här monstret. Ja, men det är så jävla nice. Alltså vet du, jag kommer ett halvväg sånt där. Hänga ner så här, hela vägen gärna. Det här är så jävla grisigt. Uppskattning på kalorier på den här. Ja, det är nog en del. Där ska jag ta en till direkt. Mm. Okej, nu kan jag hålla i dem. Håller du i? Ja. Håller i där nere också. Håller du i? Ja, håller du i. Jag är med här. Nu är det tre kvar. Vad var det för bullen? Jag vet inte, Åh, fy fan. Kom igen nu, Sampe! Kom igen nu! Ja, men det här är sjukt, det här är galet. Det ska rinna ner en massa bacon på sista, va? Ja. Ja, det ska det. Åh, jävlar, jag höll på att trilla där. Vänta, håll i. Åh, fy fan, vänta. Okej, håll i rejält nu här. Ja, du känner ju. Det här är sjukt. Vänta. Ska jag ta in? Vänta, och så kommer det vara... Alltså, det är någon som glider typ i mitten. Ja, jag känner det. Vänta lite. Och nu kommer vi till ett Karlssons klister här. Alltså, den börjar glida i mitten någonstans. Vänta. Det här kan inte stoppa. Nu får vi bli lite kladdig. Jag skiter i. Vänta, jag tror inte den här kommer räcka. Nej. Vänta. Akta! Vadå? Jag känner den glider. Nej. Jo, tryck. Jag tror inte den är hela vägen ner. Nej, men... Sätt in den där, mitt rum här. Där? Ja. Ja, den kommer ju. Ska jag släppa? Jag vet inte. Ja, det är så. Den är lite sidotung. Här har jag en till pinne. Sätt den... Kan jag sätta den här typ också? Ja, typ. Okej. Okay. Nu då? Åh! Vänta! Den måste mer... Kolla, det sprickar bra. Ser du här uppe? Ja, jag gör det. Men den är sidotung. Vi måste trycka in... Nu då? Åh! Åh! Oh! Oh my god, Joppe! Vad sjukt, känner jag! Vad sjukt! Ja, det här är go- det här är så här Google-bilder. Det här är mästerverk! Det här är sjukt! Nej, jag måste hämta kameran. Ja, det här är galet. Det här är helt sjukt. Åh, Joppe, du håller på och ramlar! Håll i. Vänta. Det här är det viktigaste. Hur hög är den? Den är 120 centimeter. Nej, det är ju...
120 cm över 2 meter. Ja, då är det 2 meter. Ja, vill du få äran att ta första tuggan eller? Jag får det. All right. No! Oh! Fuck, vilken save! Jävlar, det var tur att du var där! Åh, oh, gud! Ja, mitt hjärta bara. Ja, mitt hjärta. Allt arbete liksom. Vi ska äta den här nu. Jag vet, tar en massa bilder och grejer så den är kall. Jag vet inte. Tror att det skulle kunna bli min mest likade bild på Instagram? Ja. Så jag vill att alla går in på Instagram, SampeV2, likea min senaste bild som förmodligen var. Det är en bild med när hamburgaren står ute med min grill. Jag tror mitt like-rekord är, ja det kan bli jävligt svårt, det är 30 000 någonting. Var det såhär födelsedagsbild? Nej, det var med Nocco giveaway. Okej. Okay. Ja, fast då får vi fan jobba som en, ja, som en enhet. Jag vill att ni delar och visar alla att det går att grilla oavsett. Lajka den bilden. Om ni, jag kommer lajka i alla fall. Ja. Mm, ja. Det, det är bra, skit. Men vadå, jag tar ut ett spjut här då. Ja, och så måste väl typ alla till, eller? Måste vi? Ja, jag tror nästan det. Oh, ja. Ja, fy fan. Som ni kanske märker, inga bestick eller någonting. Sånt har ni inte vet. Nej, fy fan. Det är som din bild på Instagram, liksom som du skrev. Vadå, alltså dricker du vatten med en gaffel? Exakt. Du, alltså, du ska äta det här med händerna, det är gjort för det. Jag vet inte om jag ska plocka bort någonting eller hur ska jag försöka liksom? Alltså, jag skulle väl köra liksom... Så här då? Du ska köra här? Ja, så den där. Det är så jävla konstigt. Mm. Ja, vad säger du? Är den bra? Jävlar, vilken burger! Ja, men du får ha den. Ja, den är inte så dålig. Den är lite kall, men... Bara borra ner huvudet i det. Just det, jag deffar. Vill du ta över? Ja, men jag tänker jag. Hur många kalorier ligger den här på, tror du? Uppskattningsvis. Ja, jag skulle uppskatta det som att det går. Många säger så här, bara, men Samuel eller John, ni deffar liksom. Vi gör ju inte jag, men han gör det. Ja. Försöker. Ja, jo. Vadå? Man får ju ha, men vad fan? Det finns något som heter en cheat meal. Mm. Ja. Och om man ska ha en cheat meal, då kan man fan göra det på riktigt liksom. Ja, jag tänker inte käka en toast skagen som cheat meal liksom. Helt ärligt, det vore typ nice bara smälla in den här, bara lägga den här i mikron en liten stund. Nej, vi har testat det där, det blir inte bra. Det är ju bättre det än att det är kallt. Om vi gör det. Okej, okay, så vi lägger den bara här på. Ja, vad läkigt. Här är den nere på bacon-tallriken. Planen nu är väl bara... Ja, men den blev lite kall liksom, som sagt. Jag tog det fina så... Ja, men kolla, det där är en hamburgare. Vad sjukt. Det här är fan värre alltså. Ja, jag vet inte, man är lite flottig om tassarna, men vad, det tillhör väl, eller vadå? Ja, visst verkligen. Ja, vi väntar en minut så får vi se om den smakar lite bättre. Om en stund. Ja, nu har den klar här. Pep lite, jag vet inte. Så här ser den ut. Okej, okay, jag ska ta ut den här sen. Ja. Okay. Fan, det är ett jävla gympass att ta ut den här. Eller hur, den väger ju. Fan, vad tung. Det är som att curla liksom. Ja, gris innan så vet du fan vad den är nu bara. Ja, den är ju nu något helt annat, något nytt. Men alltså, jag kan jag snatta åt mig den här eller? Ja, men det kan du väl göra. Det kan du väl göra. Vi skulle kunna ta bröden där och bygga egen nu, eller? Förstör vi själva grejen då? Lite. Okej, okay, förlåt. Mm. Nej, det är bara... Det här är ju nice. Mm. Ja, det här är ju nice liksom. Köttfärsost och lite bacon. Ja, det är sjukt. Inte mycket bröd liksom. Nej. Det är onödigt med carbs. Bra, köttfärs liksom. Ja, det är som om du plockar lite godis bara såhär. Kanske på ett bröllop eller någonting, liksom såhär plocka, alla får ta och plocka lite såhär. Inga bestick. Bröllop. Fan vad random. Mitt bröllop. Ja, ah, okej. Okay. Det ska jag komma ihåg. Serverar du inte burgare på det bröllopet? Åh. Det här är redig. Det ser ut som en... Jag vet inte vad det ser ut som. Rymdskepp typ såhär bara. Det är buffé liksom. Fuck pong. Om vi skulle öppna en slang någon gång. Om han börjar slang. Då skulle rule number one vara att man inte får käka med bestick. Om vi ser någon göra det. Ja. Då blir den portad därifrån. Men blacklista. Vi har bara ingen bestick liksom. Det ska inte finnas. Nej. Tänk om folk ska ta med sig egna så plastbestick så hemifrån. Det ska vara riktigt grisigt. Så att de här börjar lägga sig lite i kacken. Nej. Kolla på det här. Det var mycket ost på det här. Ja, bra med deff. Ja, fan vad kul det är deffa alltså. Mm. Så gott att deffa. Mm. Ja, det här är min lunch för er som inte förstod det. Man kan alltid hotta till den lite. Jag känner jag var lite sugen att börja. Ja. Varför då till Donken köpa en svettig börja där? Ja. En tråkig börja där. Sant. De kan göra sin egna. Mm. Vi gjorde inte det bara för slängden. Jag var ju hungrig liksom. Och du behövde lite efterrätt. Jag har ju käkat thai redan. Ja. Och det var fan lite tror vi har nämnt det några gånger. Ja, det var inte, vad sa du, hur mycket? Det var mycket thai. Alltså, det var det? Liksom, ja. Det var, nu snackar vi berg liksom. Det var ingen sån här liten kartong.
Oh, ja. Nej, men är du klar här eller? Va? Är du klar? Nej, men alltså jag tar någon liten paus då. Ja, men jag kan lätt klämma igen till. Alltså, jag sa inte jag var klar. Jag sa inte jag var klar. Nej. Alltså, man måste liksom så kan ja, om hade vi tävlat nu så hade jag pushat. Oh, men med tanke på att jag därför och att liksom börja ta lite stopp så känner jag, är det värt att pusha liksom? Vad vinner jag på det? Ja, exakt. Vad vinner jag på det? Mm, ja, men jag tar också en paus efter det. Det är kul att kolla på nätet.